När jag var liten så drömde jag väl först om att bli skådis som så många andra. Och sen gick jag en folkhögskola innan Vårdingeby där jag pluggade teater och var ute och spelade. Och det var väl då jag insåg att det var lite för tufft. Så då började jag söka till en skola i Skellefteå där man blir just attributmakare. Men det är inte så lätt att komma in där. Så en del av den vägen var att gå på Vårdingeby folkhögskola. Kalles kaviar. Wow. Jag har inte liksom tillverkat den här, utan det var en upplåsbar tub som jag fick av företaget. Och förut så var här en lövblås, så att det var en konfettikanon. Jag var ganska nöjd med. Attributmakare är ju inte så många som vet vad det är, men det är egentligen att tillverka sånt som inte, alltså, som inte finns eller går att köpa färdigt. Jag är lite dinosaurietokig. Jag vet inte, jag tillhör väl Jurassic Park-generationen. Det här att de faktiskt har funnits, de är häftigare än alla filmmonster och grejer som vi människor kan hitta på, och de har funnits på riktigt. Det är coolt. Jungfru Maria. Jag hoppas att hon ser ledsen ut, för det är meningen att hon ska gråta. Måtten är liksom baserade på en dörröppning som vi måste komma igenom. Så att större än så här kunde den inte bli. Vi ska klä hela den med gips. Så att den blir mer liksom... Ja, det här uttrycket, lite gammal antik staty. Så att den ska kännas så här monumental och tung och... Ja. Jag har gått ett år på måleri och skulptur, ett år på Hantverksakademin där jag var hos en dockmakare och två år i Skellefteå där jag pluggade till attributmakare. Då. Så det är väl den till det här yrket relaterade utbildning jag har haft. Om man bara inte ger sig så klarar man det man förutsätter sig för det mesta, tänker jag. I alla fall är det det som har tagit mig hit. I mitt jobb så kan jag liksom sy, snickra, löda, fixa med mekanik, skulptera, gjuta, ja, allt möjligt. Man måste vara kreativ. Vi fick ju uppgift att göra de 7 dödssynderna. Så det här var vrede då. Att jag tänkte mig att det här var en busschaufför som hade blivit instängd i en buss och så hade någon slängt in ett getingbo, eller nej, en bikupa såklart. Så personen fick så många stick så den dog av allergi. Och sen, chop chop.